så jättemycket och tack Annika, tack Greenpeace för att jag fick komma hit, men framförallt ett jättetack för att ni driver de här frågorna så hårt och så tydligt som ni gör. Precis som Annika sa, det är ju verkligen vår generation som måste göra något åt den här situationen. Det kan vara lite jobbigt att inse ibland kanske att vi är den första generationen någonsin. Vi som homo sapiens har vandrat runt här i 200 000 år. Och vi är den första generationen någonsin som tillsammans faktiskt försämrar förutsättningarna för kommande generationer. Det är aldrig någon generation som har gjort det innan oss. Alla tidigare generationer har mer eller mindre i alla fall strävat efter att deras barn och barnbarn ska få en bättre värld att leva i. Och vi gör nästan i alla fall allt för att våra barn och barnbarn ska få det sämre. Och kanske allra tydligast märks det här just uppe i Arktis. Jag har själv bara varit där uppe en gång, det var för 2 år sedan. En fantastisk resa på många sätt. Vi utgick från Svalbard, var på en båt och åkte runt i 1,5-2 veckor på en fotografisk expedition. Fantastisk miljö på många sätt, men för mig då som har jobbat med klimatet så pass länge så blev det också många verkligen konkreta aha-upplevelser och överraskningar på många sätt. Vi kom in i en liten fjord, styrmannen som är på båten, förra gången han hade varit där var 4 år tidigare. Och han stod bara och stirrade med väldigt, väldigt tom blick in i den här fjorden när vi kom in dit. Och det tog ett tag innan det ens gick att prata med honom. Och sen efter ett tag så säger han, den där ön där, den fanns inte här förra gången. Och det hade just i den fjorden glaciären backat 2-3 kilometer på bara några år. Europas största glaciär ligger uppe på Svalbard och vi passerade den, eller delar av den. Och när man tittade på sjökortet då så såg det faktiskt ut som vi befann oss några mil in i glaciären. För så mycket av den glaciären hade försvunnit. Men den allra märkligaste upplevelsen tyckte jag, det var när vi sen då begav oss rakt norrut för att komma upp till packisen. Det här var i månadsskiftet augusti-september. Och man behöver ta sig upp då till parkisen för att se isbjörnar och de andra levande varelserna där uppe i sitt naturliga tillstånd. Och sakta men säkert så närmar vi oss och vi passerade 82 breddgraden. Vi var ju riktigt långt norrut. Jag hade aldrig varit i Arktis innan. För mig var det här jättelångt norrut. Men sen insåg jag att den här båten, MS Origo, som vi befann oss på, aldrig hade varit så här långt norrut. Och det här var 2 år sedan. Det hade antagligen då aldrig tidigare varit i modern tid så lite is precis norr om Svalbard som det var just då. Och sen kom förra sommaren och hösten då det var ännu mindre is i det här området. Sen blev det en liten återhämtning då den här sommaren och hösten, i alla fall när det gäller utbredningen. Men samtidigt så fortsätter ju isarna uppe i Arktis att tunnas ut allt mer. Det är ju det här då som gör att det mycket väl kan accelerera riktigt rejält under de kommande åren och årtionden. Och vi har de här mycket allvarliga återkopplingarna i klimatsystemet. Isarna försvinner, planeten blir mörkare, planeten absorberar mer energi, det blir ännu varmare, ännu mer is försvinner och så vidare. Haven blir varmare, tundran tinar, det kan avge metan upp i atmosfären och förstärka växthuseffekten. Och bara det faktum att isen försvinner och vattnet blir varmare gör ju såklart att det blir svårare för isen att återbilda sen framåt hösterna av den här delen av året. Och det finns många sådana här rent fysikaliska återkopplingar som är väldigt skrämmande. Men den absolut värsta återkopplingen uppe i Arktis, det är såklart vi människor. För vad gör vi nu när isen försvinner? Jo, vi tillåter oljebolagen åka upp dit och borra efter ny olja. Precis det som vi absolut inte ska göra. Man kan nog i alla fall nästan förenkla klimatfrågan så pass mycket så att om vi tillåter något oljebolag att plocka upp olja från Arktis så lär vi inte lyckas med 2-gradersmålet. Det här målet som trots allt, i alla fall på pappret, alla världens länder är överens om. Och varför tillåter vi oljebolagen göra det då? Ja, det är ju för att vi sitter fast i det samhälle som vi gör med krav på tillväxt och krav på billig energi och så vidare och så vidare. Och så har vi en situation där alla skyller ifrån sig på alla. Är det någon här inne som brukar borra efter olja? Upp med en hand. Ingen? Okej. Okay. Är det någon som tänkt få pension i framtiden kanske?
Var sitter våra pensionspengar, tror ni? Hela världsekonomin är mer eller mindre helt sammanflätad och det är en stor anledning, tyvärr, att det rullar på som det gör. Att vi har den här otroliga kopplingen mellan energi, ekonomi och så lite ekologi i sista hand då, som tyvärr aldrig får komma i första hand utan nästan alltid i sista hand. Jättekul att vara med i ett sånt här sammanhang, för jag gissar att de allra flesta här inne verkligen brinner för de här frågorna. Det är säkert många av er som gör en massa bra saker. Hur många av er som tänker på vad det är för mat ni äter, kanske äter ganska ofta vegetarisk mat? Ganska många, jättebra. Hur många av er som nästan alltid väljer tåg istället för flyg? Ja, jättebra. Och ni gör säkert en massa jättebra saker. Och det är bra. Det är viktigt att det finns människor som vill göra bra saker. Problemet är bara att det räcker ju inte. Återigen, om vi tillåter länder och oljebolag att plocka upp olja där i Arktis, så kommer det faktiskt inte räcka, oavsett vad vi gör som individer. Och det är ganska skrämmande. Man kan ganska lätt numera räkna på det här, hur mycket fossil energi det finns kvar i jordskorpan, kol, naturgas, olja, och så kan man i alla fall hyfsat noga räkna ut att storleksordningen 10, kanske 15% av det där som teoretiskt går att utvinna kan vi möjligen fortsätta gräva upp under de kommande 10, 20, 30 åren. Men inte mer än så, för då misslyckas vi med det här tvågradersmålet som vi ju, återigen, i alla fall i teorin, är överens om mellan alla världens länder. Det är inte svårare än så ur ett systemperspektiv, det här med klimat och energi. Otroligt viktigt, och det riktigt absurda i situationen, om ni frågar mig, det är ju, det är bara 5 länder som har intressen där uppe. USA, Kanada, Ryssland, Norge och så Danmark då genom Grönland. Ska det vara så svårt för Sverige och alla andra länder i världen också då, som inte har intressen där uppe, att sätta ner foten ordentligt och säga, det där får ni inte göra, punkt slut. Men det händer ju inte. Om man tänker klimatpolitiskt här i Sverige, framförallt utrikespolitiskt då, så är det antagligen den absolut viktigaste frågan. Det skulle kunna vara den största, viktigaste klimatinsatsen som en svensk regering skulle kunna göra. Att tydligt sätta ner foten och säga, ingen olja i Arktis. Men det händer inte. Utan nästan alla länder är lite för passiva, lindrigt sagt, alldeles för passiva. Och lite grann skyller ifrån sig på andra. Och så händer inte det där som faktiskt måste hända för att det ska bli något. Situationen i Arktis är väldigt, väldigt allvarlig. Jämför man med klimatmodellerna så ser det ju tyvärr ut som det går mycket fortare än vad man trodde. Vissa forskare tror väl i alla fall att det mycket väl kan bli så gott som helt isfritt sommartid redan under nästa, eller i alla fall nästa årtionde. Teoretiskt kanske skulle kunna gå ännu fortare. Och det är mycket snabbare då än vad man trodde för bara 5-10 år sedan. Och det är allt det här då, allting tyder på att situationen är allvarligare. Att klimatet just uppe i Arktis är känsligare. Uppvärmningen går ungefär dubbelt så snabbt jämfört med det globala läget. Men samtidigt, det är väldigt lätt att deppa ihop. Och det är lätt att känna, men shit, och missar det där tvågradersmålet. Och hur blir det då just med kommande generationer och så vidare. Men samtidigt så tycker jag det är viktigt, inte minst en kväll som den här, när det trots allt är uppenbart att det är väldigt många som tycker att de här frågorna är viktiga. Och i förlängningen så hoppas jag verkligen att alla ni som är här idag nu samlar på er en massa energi och engagemang och ser till att vi blir ytterligare fler som tycker att de här frågorna är tillräckligt viktiga. För att rent politiskt så är det ju faktiskt så att det handlar om tillräckligt många människor. Måste bli en kritisk massa som tycker att de här frågorna är tillräckligt viktiga för att vi ska få en tillräckligt stor förändring. Ibland brukar jag säga att det är viktigare, det är viktigt att byta ut glödlampor mot LED-belysning och så här, men det är ännu viktigare att byta ut politiker som inte gör det som de faktiskt borde göra. Och som sagt, även om det ibland kan kännas väldigt mörkt och nästan hopplöst, så kommer det trots det
aldrig vara för sent att göra så mycket som möjligt. Och det är nog också det allra, allra minsta som vi vuxna kan göra just för kommande generationers skull. Tack så jättemycket för att jag fick komma hit och hoppas att alla får en jättetrevlig kväll. Och hoppas verkligen att vår generation, som är den enda som kan göra något åt den här situationen, också gör det på riktigt.